Kristina Schollin går knappt att känna igen, förändringen med utseendet. Under en av Kristina Schollins fotograferingar visar TV-profilen upp en helt ny look, iklädd peruk och krona. Gud vad vacker, skriver en följare. Kristina Schollin, 85, har en lång och mycket framgångsrik karriär bakom sig. Bland annat spelade hon en huvudroll i tv-serien Fanny och Alexander, sedan fortsatte karriären i tv-serien Varuhuset. Numera är vi vana vid att se Kristina fullfölja sin influencerkarriär där hon dagligen uppdaterar sina sociala kanaler. Titt som tätt får vi se nya bilder på tv-profilen, och detta är inte ett undantag. Nya bilderna på Kristina Schollin, iklädd peruk och krona. Det är nämligen så att Kristina tidigare under 2023 deltog i en fotografering för kalendern Sagolika kvinnor, tillsammans med fotografen Caroline Rosmark. Det var i juni som TV-profilen själv delade bilder från fotograferingen. Då syntes hon välsminkad och iklädd en stor och maffig vit klänning. Kalendern Sagolika kvinnor. Underbart att jobba med proffs som du, skrev hon då till ett bildspel på Instagram. Men nu har även fotografen Caroline delat en egen video från tillfället. Där ser vi att Kristina har en peruk med långt, blont hår och en krona. Jag väljer att fira in år 2024 med legendariska Kristina Schollin som var 85 år, när vi gjorde fotograferingen för kalendern Sagolika kvinnor 2023. Denna urkraft till kvinna som strålar efter en lång och krävande fotografering, skriver Caroline och fortsätter. Min önskan är att vi alla och världen ska stråla mer 2024. Gott nytt år! Tack till er sagolika kvinnor som medverkande 2023. Följarnas reaktioner efter nya bilderna på Kristina Schollin, så vacker. I kommentarsfältet är det flera följare som vill uppmärksamma Kristinas fantastiska nya look. Gud vad vacker, och gott nytt år finaste ni, hälsar en följare. Så vacker, skriver en annan. Snart hänger jag upp den nya fina kalendern för 2024. De är så fina, jag köper en varje år, hälsar en tredje. Underbara vackra kvinnor, skriver en fjärde.